så för henne så handlar det om att vara submissiv på så vis. Det var ingen bitch. Det var absolut inte en svensk kvinna. Motsatsen till en svensk kvinna. Hon var ingen klippa, men hon var nej, absolut inte en klippa, snarare en liksom svag person som erkände sin svaghet och tog smällar och ändå liksom ville ha hans kärlek. Hon älskade honom. Grejen var att hon sa inte, no, I'm going to leave you, jag sticker aldrig, bla bla. Utan det här var liksom en katolsk jävla italiensk. Fuck Sweden. Mm. Det här var katolskt, ja. Verkligen. Det hon saknar då, tycker jag. Alltså, det är den här självkärleken som hon saknar. Det är från frågan, älskar ni mig? Älskar ni mig hela tiden? Det är det de refererar till som insecurity. Precis, insecurity, precis. Det där. Otto, sätt dig här istället. Ja, vi frågar mest om så här. Nej, men om vi ska... Jag tycker den här tolkningen funkar bättre än synd äktenskap. Synd äktenskap är kanske viktigast för Sverige som land. Men här börjar den lite mer universal i den här, för jag tycker... Känslorna i den här är mer liksom universala. I Bergman så är den typ lite liksom en... Om du vill se det mer en Haneke-grej av att den steriliserar situationen på ett sätt där, ja, jag storheten av det här projektet, men jag tycker inte den kommer närhet på en intima nivån som den här gör liksom, och det är därför jag tycker... Jag har inte sett senare ett äktenskap, men är det liknande story? Nej, det är inte liknande, storyn är inte liknande, men på något sätt det här ofiltrerade man-kvinna-förhållandet är liksom, ja. Det är samma typ av... Men den ansvarsklass där också, ja, tycker jag. Det är en bourgeois-grej. Jag tycker liksom. Också att det är det som är intressant, att det här är en sjuk politisk grej som aldrig säger politik. Det är det som är lite grejen också. Det är inte senare ett äktenskap i slutändan, så är det en film om den här budgeten, så här är en väldigt stor grej av den samhällsstrata liksom skiktet de är i. Alltså jag tror att det är de mest realistiska liksom porträtteringarna av så här panikattack, alltså så här folk som har jävligt dåligt, jag sett någon gång. Alltså jag är bara övertygad om att det där är den bästa filmen jag någonsin sett. Ärligt. Ja, när det kommer till att fånga... Samkonstigt, det där vi säger det bästa någonsin. Nej, men, liksom, alltså, når en punkt när det liksom... Det här är ärligt, det går inte riktigt... Ja, visst det vill ha en teaterpjäs i allt det där, men känslorna är där liksom. De existerar som en verklig... Jag tror det här är det bästa jag sett i festivals hittills. Ja. Och jag tycker att det är bättre än Bergman, för att... Det lilla sätt av Bergman, det känns som att hans karaktärer säger väldigt... Men är inte hans film är väldigt teater? Jag tycker inte den här filmen är metafysisk som Bergmans filmer. Det är det jag tycker det är liksom distinkt. Men den här har lika liksom mycket djup och nyans och grejer som Bergmans filmer, fast det är mer... Karaktärerna säger saker de skulle kunna säga. Men, ja, men där har vi den här skillnaden igen. Alltså, jag tror en bild är att de här människorna inte kan uttrycka sig själv. Bergmans karaktärer handlar om att de kan uttrycka sig själv. Ja, de säger att de kan säga exakt de det mesta. Men här ser de mer inom deras gester och kroppsspråk. Här ser de emot sig själva i nästa med. Hon säger I got five things, hon säger tre och så vidare. Han säger one, I love you, och sen avslutar han om det finns något mer. Och det är sådana grejer som man inte kan... Man tänker, det här kan man inte skriva. Det här får man inte skriva. Det är så mycket improviserat, tror jag. Ja, men det är han skapar situationen såklart. Ja, men han skriver upp scenen och så får den spela ut sig själv. Precis, och det som händer flera gånger. Det är inte så att han bara... Kolla vilka människor han har i sin kassa. Det är verkligen lura. Så ja, han har ju skapat upp till... Och så tycker du stort att det är såhär, det här känns som en amerikansk epic. Det här är glädje. Det där känns som en biggest American. Det där är någonting vi ska slita ut Sixtinska kapellet av. Sätta upp jävla LED-tv och bara köra den här på repeat. Katolska nere. Alltså. Men, och då är det liksom en story som i början utspelar sig i två dagar, väldigt tight. Och så ändå får en känsla att vara enorm liksom. Det var massa som hände, det var en hel värld som öppnades. Vi var två dagar var bara där lite och sen hoppade vi sex månader och så var vi där en kväll. That's it liksom. Ja, just det. Det är också den här liksom, klarar han liksom. Kärlek, alltså ett uthållighetsprov det här liksom. Familj. Man fixar inte tre barn. Nej. Jo, det kan man.
Men det är intressant att Cassavetti stoppar in det i historien. Det känns nästan som att du bara liksom hoppar in och sen det tar inte ens riktigt slut egentligen. Det är som att någonting bara den här mannen hade ingen fantasi. Det där menar jag. Ibland måste man fan ha lite fantasi i skallen för att kunna på något sätt manövra vissa situationer. Hans fantasi var i så hans arbetsplats och den arbetsplatsmentaliteten förde han över till sitt liksom hem och det var liksom. Men jag tycker han är lite fast, alltså jag tycker han är en husbands karaktär på det sättet. Och Cassius visar hur mannen, han kan inte göra någonting. Han kan bara skrika, han kan bara bli lika galen. Det är kvinnan som är galen, för att det är den alltid så. Han är ju galen. Han bjuder bärs. Av situationen. Men också såhär, bjuder på öl liksom, han vet ju i slutändan inte, han går på hur han, okej. När han är som ärligast med sin barn, det är typ när han dricker öl med honom. För då är det typ som att han går ner från sin fadersroll och blir vän med sina barn. Och som han hanterar sina vänner är att dricka öl och liksom tjattra. Och då tycker jag, i slutändan är det ju, hon har den där lilla festen, det är inget fel på den där festen egentligen. Liksom. Vad gör de för fel? Det är ju fel på liksom det institutionen av liksom så här, att hålla upp ett anseende. Du, you're acting out crazy. Och fan, barn vill ha crazy liksom, ärligt talat. Visst, hon blir sjuk av att hon inte vet hur hon ska hantera sin omgivning. Men jag tror att det är såklart, alltså jag tror att båda två var psykiskt instabila såklart. Men jag såg någon recension där det stod att Cassavetes är besatt med så här female fragility. Jag bara, det är fan alla jävla karaktärer i hans filmer. Alltså mannen. Ja, men han är jättefragil. Ja, Haspel som är det mest. Och döljer det där med liksom maskulinitet och sådär. Du, bara utseendemässigt så. Ja, ja, men exakt, jag förstår. Ja. Det är en miss. Det är såhär. Jag vet inte, Chinese Bookie liksom. Inte har. Jag frågar mig själv, var kom den här svart? Var det den erotiska? Var det från pappan till exempel? Det är scenen när hon liksom, pappan är fem liksom stod upp. Eller alltså såklart, och pappan säger det. Alltså om vi ska säga, jag tror såklart att den kvinnan mådde psykiskt dåligt. Det bygger mycket på att hon egentligen inte har fått typ support, riktigt support, stöd för vem hon är liksom. Jag gillar sådana här middagsbordsfilmer som har flera scener vid middagsbord. Ja, det är såhär familjärt, lokalt. Stolar ska dras ut och får vi gå och folk vill ha mer. I'm not a spaghetti man. Longeri efternamn också. Det är så jävla bra när han bara såhär, I'm not a spaghetti man, I'm leaving this place. Jag tycker fortfarande att de här två varsitt håll är liksom vårt hjältar, offer snarare på samhället och samtidigt hjältar. Så små hjältar. Ja. Varför? Jo, därför att alltså, hon är liksom från, alltså, en vit amerikan ska vara. Ja. Och hon försöker verkligen leva ut och är i sitt, alltså i det amerikanska kontextet. Hon kan liksom inte utifrån säga så här, ni som går omkring på den här gatan är liksom dumma. Därför att hon var en av dem. Så hon kritiserar sin egen roll. Sitt eget folk, om man säger så, eller sitt eget samhälle. Och hon var frustrerad. Hon var frustrerad nästan hela tiden. Liksom, han kommer inte, jag går ut. Jag är inte otrogen, men liksom jag tar liksom, ja. Var hon otrogen eller inte? Han var verkligen en karaktär som man kunde anta. Han sov över där för att han är typ weird själv. Han är en sån person. Men inte alla weird. Var inte alla också weird? Var inte alla också? Det var 90 vanliga och sen General Rowley. Alltså de erkänner, alla erkänner sårbarheten för varandra. För jag menar, okej, ska jag hänga ut med henne? Vad kan jag riskera? Vad kan hon riskera? Alltså, man kan liksom dra sig för en massa saker, men de tog chansen. Mm. De riskerade, alla. Även barnen alltså. Ja, men alltså just i den rollen, va? Liksom, hon tog risker varje gång hon fick tillfälle, därför att det är hon. Finns ingen annan. Okej, nu drar jag en vits. Får jag det så gör jag det. Alltså, när man säger till henne, var dig själv. Men precis i det ögonblick som hon bad det, istället för att snacka om det, så fick de hindra henne. Och ingen som
stod upp för henne. Hon ska bara se snabbt ut. Ja, exakt. Stanna upp. Liksom, det är väl det bara inte så. Hon kunde bara dra det kortet mot farsan. För alla andra i slutändan människor som har kommit in i liv efterhand. Liksom. Pappan är liksom den sista chans. Last resort. Det är väldigt medvetet. Alltså, föräldrakaraktärerna gör inte mycket, men det är... Det är verkligen när man kan läsa in hur barnen blev de blev om man vill. Alltså både pappan och mamman till General Rowlands är liksom så här. Okej, jag fattar lite hur hon blev. Men det är exakt det att så här, ja, nej, jag tror inte att... Jag tror att karaktärerna gör varandra mer psykiskt instabila, men jag tror att föräldrarna var det som startade. Precis, som, det har alltid funnits där. Ja. Där kolla på hur slutet, typ, Nicks mamma, Cassets verkliga mamma, och hennes man, han sa inte ett ord. Och hon gormade hela tiden, och Nick hade blivit som sin morsa liksom. Han pratade med sin morsa i telefon och gormade som sin morsa, han var mammas boy. Och dottern skulle bli pappas lilla flicka. Liksom... Vad kunde de göra? Jag menar, återigen, liksom det här med... Jo, men det kunde ju skett något. Jo, men det kunde skett något. Liksom. Mamma. Nej, läkare, det handlar om Nick. Hon var alltså, katolsk, konservativ. Försökte liksom så här lägga locket på calm down. Vi löser, vi fixar det. Men mamman och även pappan delvis till kvinnan, de var faktiskt liksom så oroliga, liksom, riktigt oroliga för sin dotter. Va? Räddningen för filmen var att liksom, kärleken fanns i luften. Menar, alla älskade varandra och brydde sig från varsitt håll. Familjen var viktig. Eller jag ser det på något sätt, de försökte älska varandra i alla fall där, men det var inte liksom... Nej, connection var inte riktigt där. Kärleken fanns där. Det fanns där, men alltså, jag skulle säga stadet fanns, eller att vara där fanns där. Kärleken i sig att acceptera varandra som människor. Precis. Men i slutet ser General Rowlands huvudroll i det här, för att hon är, om man vill vara larvig nu och köra den metaforen, hon är den levande Jesus. Frågan är, kan vi lita på henne? Kan vi gå med på hennes värld där folk skrattar och dansar? Där folk älskar varandra? Vi kan inte riktigt gå med på det, och därför måste hon bort. Nick fattade också, det är inte riktigt det vi strävar efter, för Nick i slutändan var, håll käften när du är glad och var glad när du är missnöjd. Det var det han sa åt den. Var hon missnöjd så var det be yourself, och var hon sig själv så var det calm down. Nick kunde i slutändan inte deala med jobbsituationen, var liksom... ta ansvar för sina medarbetares liksom arbetsvillkor och ta ansvar för hemmet. Och det här är ett patriarkalt samhälle, om vi drar det här kortet. Han har jättemycket ansvar för, och han kunde inte... Det är ändå, han är hjälte, för han är everyday hero, men i slutändan så är det tragedi också. För man kunde inte, det slutar inte med att de går och älskar där. Precis, han kunde inte... Morgon är likadant. Han kunde inte... Liksom, han kunde inte... Nej, och det är det jag tänker så här. Skulle jag kunna rädda General? Jag var hennes man. Skulle jag kunna... förstå henne, skulle jag kunna hjälpa henne?